Ja, Oliver, jag förstår att det kan vara tungt just nu, men om du ska försöka, hur sammanfattar man den här matchen? Nej, men det är väl att vi startar ju väldigt starka. Första perioden är otroligt bra. Sen andra perioden så går vi ner och snår enormt och inte tar ansvar någonstans. Alla åker fram och tillbaka och inte markerar någonting sånt och inte tänker på att göra det enkla jobbet när som man måste göra en andra period liksom, och då blir det så. Och sen tredje så är väl det lite 50-50 tycker jag. Det kan gå åt vilket håll som helst, så nu vann ju de på övertid och ja, det är så det är, tyvärr. Hur kan det skilja så mycket som det ändå gör det första och andra, för första perioden, den är ju riktigt, riktigt bra. Nej, jag vet faktiskt inte, det är väl en attitydsfråga helt enkelt. Jag tror att matchen är ganska klar, kan jag tänka mig att många kan tro. Ja, och det är väl, handlar väl bara om attityden tycker jag. Ni tog ju timeout i andra där, men försökte ni också, ni spelare själva, att ta tag i er på bänken där och snacka med varandra under perioden där? Ja, det var ju, man kände det på bänken att det var ju sämre energi i andra perioden än det var i första. Och det är väl det också, det spelar nog stor roll. Men jag tror att många försökte ändå, men man fick inte medhåll på vissa. Utan det var bara några få enstaka som försökte få upp energin. Som sagt, förlust i förlängningen där med 6-5, väldigt surt. Vi hade 5-4 med ett par minuter kvar. Bara vad säger du om slutminuten av tredje? De är inte heller bra. Alltså det, efter vi gör 5-4 så går vi ner oss igen. Alltså, då ska man väl spela rätt enkelt och stänga matchen. Men det lyckas vi inte göra. Och de lyckas göra 5-5 och sen göra 6-5 i overtime. Blir vi rädda på något sätt när vi tar ledningen med 5-4 att tappa det på nytt? Jag vet inte, egentligen ska det inte vara så. Men det är inte omöjligt att många liksom... Det var ju mycket mål i matchen och man kände väl att om de gör ett mål nu, då kanske vi tappar det. Och om vi gör ett mål, då kanske det inte kommer gå att hålla det ändå. Liksom. Även fast vi leder så är man väl kanske ändå lite rädd att de ska göra ett mål och kvittera så som de gör nu. Två sura förluster på sistone. Straffförluster mot Timrå och nu det här mot Oskarshamn. Hur kommer vi tillbaka? Nej, men det är väl att gå tillbaka till de enkla sakerna som första perioden. Titta mycket video på det, hur vi spelade då och köra från det tycker jag. Och liksom köra hårt på träningen imorgon och sen så börja om på ny kula. En sak bara, vad ditt mål till 3-0, målgesten där. Du tacklar ju nästan ner, du får i alla fall ner omkull Höglander där på slutet. Ja, nej, men det blev väl en... Jag blev så glad så jag hoppade in i sargen med ganska hög fart och studsade tillbaka. Och så kom en Nisse där och han var lika glad som jag liksom. Så han ramlade över mig och så, ja, det var ett bra firande i alla fall. Mer sånt på lördag mot Västervik? Ja, förhoppningsvis blir det.